Det var den här slutfilmen som hade som haft förbättas. Det kändes som att det haft flåg. Ja. Det är Tyskland sen nu. Jag går business. Hej manne. Ja, jag står för någon konstig grej. Hej mannen. Du kan liksom ändå få något tal lite snabbare. Jag Vad är det här?